Okej, okay. det här är en lite historisk äh, betydelse. Så För flera tusen år sedan räknade man i Egypten nästan bara med bråk där täljaren är ett. Sådana bråk kallas stambråk. Och i A har vi femton 180 delar. Äh, kan skrivas som ett stambråk. Vilket är det? I man kan försöka förkorta den därför att det går att förkorta om man, om man säger så. Så 15 kan man förkorta med 5. Jag har börjat med 5 därför att jag vill inte, jag så, ser inte att det går med 15 också. Men eh, jag har börjat med 5 i alla fall så det blir lättare för mig att se. Så har man 3 där uppe, täljaren. Och sen har vi 15, så 3 har vi 3. Och då är det 6, 36. Tre kan man dividera med 3 också. Och 36 med, så har man eh, en toltedel. Eh, det, det är okej. Okay. Det är redan i stanbråk därför att täljaren är ett redan. I B har vi 200 delar kan skrivas som summan betyder det addition. Jag har förberett det redan addition. I en av dem är en fjärdedel. Så summan av en fjärdedel och en till sambruk är två sjundedelar. Hur ska man göra det då? Summan hela tiden, det måste vara samma nämnaren. Så om jag har sju här, den här delen, är fyra där, då kan jag förlänga den så att det blir 28. Så allting man gör där täljaren, man måste göra också med äh, med nämnaren, så man måste göra också med täljaren. Om jag skriver av den här nu då, 7 28 plus någonting, är lika med 8, 28 och när man adderar adderar äh, äh, bråktal, så aderar man bara äh, täljarna så jag har 7 nu och jag måste ha 8 så jag måste ha 1 där och 28. Det blir exakt sam äh, samma, samma äh, nämnare ändå. Okej, okay. C är nästan äh, likadant som B. Äh, ni kanske äh, kan lösa det själv innan. Kan man skriva en tredjedel först? Sju tolftedelar i större. Och som sagt, det är delar. Jag vill ha likadant som 12. så förlänger jag den här. Med 3 med fyra menar jag. Och Den så här också ha 12 där. Men jag har 1 gånger 4, redan 4. Så om jag skriver om den här nu då. 7 12 delar är lika med 4 12 delar plus 3 eh, 12 delar. Men det skulle vara i stambrock så jag, jag kan väl skriva om igen. <hut> för delar förkortar fyra tolftedelar, det blir en tredjedel plus förkortar man tre tolftedelar, en fjärdedel. Det är det svaret.